Vi går till tips om coachen med Messiah Hallberg. Messiah, i veckan så föreslog en utredning 200 extra miljoner riksdaler för att fler elever ska få chansen att gå i kommunal kulturskola. Men hittills är det mest rika barn som går i kulturskola, och det är problematiskt tycker många. Är kulturskolan en klassfråga? Nej, men jag tycker kulturen ska vara tillgänglig för alla. Eller jag tycker att alla ska kunna se den, men det är bara ett fåtal som ska kunna komma åt den. Lite som med mat, tänker jag. Du har ju faktiskt en poäng där, hur cyniskt den är alltså. Men du, tycker du liksom att kulturen inte ska vara tillgänglig för alla? Ska det vara... Det är lite typiskt att du ställer den frågan till mig nu. Ja. Jag har ju suttit i flera år och sagt just det här. Har du? Ja, om man sätter barn i musikskola från väldigt tidig ålder, då kan de sen få Nobelpriset. Okay. Och titta på Bob Dylan idag. Ja. Han känner sig fånig. Han känner sig fånig nu. Jag har sagt det till honom många år. Du kommer få det, Bob. Och nu titta på honom. Så du kände Bob Dylan alltså? Kände och kände. Ja. Han kände mig. Okay. Men du, uppmuntrar du dina barn att vara specifikt kulturella? Gör du det? Köttbullar på tisdagar. Mm. Ekologiska. Ja. Men feminism. Ja. Viktigt för alla människor. Jo, det är det i sig, men nu pratar vi kultur faktiskt. Rejält med köttfärs i dem. Ja. Hacka löken själv. Ja, jo. Fräser men upp dem lite grann. Har lite... Vad feminism med köttbullar att göra? Man steker upp dem, har lite smör i pannan. Ekologiskt såklart. Absolut. Kvinnor ska ju kunna vara i fred på krogen. Ja, men det är såklart. Det är givet att de ska kunna vara det. Ja, absolut. Ja. Men vad sen kan man ta på lite rödbetor tycker jag är gott till. Okay. Feta ost, lite grekisk touch. Okay. Grekiska kvinnor, ska de sitta i fängelse för de är kvinnor? Nej, det ska de inte göra. Det ska de verkligen inte göra. Nej. Du har spännande tankar då. Men du, vad är kultur? Hur definierar du kultur? Kultur... Ja. Hur är det? Kultur är ju jäkligt viktigt. Mm. Men jag tycker vi kapar skiten här, va? Mitt namn är Messiah Hallberg. Ja. Jag är som en mental coach, kan man säga. Okay. Jag är som en personlig tränare på gymmet, men istället för att ge er större muskler så vill jag att ni ska tänka större. Så är det. Hur ska vi tänka då? Hur ska vi tänka större då? Hur ska vi tänka större då? Vi måste tänka... Hur ska vi tänka större? Kan du berätta? Jag sa tidigare, va? Ja. Att jag var som en personlig tränare. Oj! Ja, det sa jag. Ja. Och det stämmer, man måste tänka stort. Okej. Jag växte upp i Falun. Ja. Det är en liten bruksort där jag växte upp. Ja. När jag var 7 år gammal förlorade jag båda mina föräldrar i en hemsk brand. Alltså, här sitter jag idag. Inga ben. Nähä. Ett fungerande öga. Peruk. Jaha. Det var det bästa som hände mig, va? Ja, det var det. Ja, okej, det var hur såg ditt liv ut innan, undrar man ju då? Alltså. Det är jättespännande att höra. Vad hände efter peruken och ögat där? Och sen. Gå inte över ån efter vatten. Nej. Det var jag som skrev den. Har du skrivit den? Carpe diem. Ja. Kom jag på nu. Var kom den ifrån? Jag vet inte. Det är som magi alltså. Jag är som Joe Labero fast utan ben. Det är otroligt. Otroligt. Det trollar ut benen då. Ja, jag kan bara ge er råd. Jag kan titta på dig och säga, Henrik. Om livet ger dig citroner... Gör lemonad. Kultur är viktigt alltså. Jag tycker det. Ja, just det. Ja. Fjollefön. Vad heter det? Skånsorelig liten svordom som man kan slänga ur sig. Fjollefjun. Nej, alltså, nu pratar du med någon som kan det här, så det kommer du inte undan. Var kommer du? Alltså, fjollefjun. Ja. Ja. Så säger vi där jag kommer ifrån. Ja, vad fan är det? Mitt i Skåne. Är det mitt i Skåne? Bara rasister och traktorer så långt ögat kan nå. Där växte jag upp, va? Det låter nästan lite småländskt. Ja. Tack så mycket.